Ja, ett litet paket från bilvårdskungen Sverige. Lammulls tvätthandske. Ska bli intressant att testa. Mirakelsvamp. Ska bli kul att testa den med. Scholl. Shampool. Ett bra schampo tydligen. Scholl Slime Tire Gel. Ska bli också intressant att testa. Scholl Spam. Universalrengöring. Scholl Purple Interior Shine. Ytterligare en Scholl Concepts Rim 7. Flygrostlösare tror jag. Det här ska bli kul.